Efter flera år så har nu Joakim Lamotte möjlighet till rättvisa. Joakim Lamotte väljer också på sin Facebook att kritisera det rättsliga maskineriet där brottsoffer får vänta i flera år innan de får upprättelse, medan de misstänkta gärningsmännen får springa runt fria på våra gator. Välkommen Joakim för att prata lite mer om detta. Tack så mycket. Du skriver nu och är uppmärksammad kring kravallerna i Trollhättan några år senare. För de som inte känner till vad som hände den kvällen, vill du bara berätta för våra tittare? Det var ju i mitten av december 2019 så hade det varit kravaller flera dagar i Trollhättan. Man hade attackerat polis, hemtjänstpersonal, väktare och skjutit smällare och raketer och ja, hotat och ställt till det helt enkelt. Mm. Och så åkte jag dit och gjorde en livesändning och då havererade det totalt. Ja, det blir ju folk, ja, gjorde upplopp, kastade bangers, attackerade mig bland annat, stal min utrustning och det slutade med att polisen fick spärra av Kronogården och ja. Och nu då, 2,5 år efteråt, ska det då väckas åtal mot den här personen, en av de här personerna som var inblandade i detta. Och det är då en av de gängkriminella i Kronogården med ett långt belastningsregister. Och nu tror jag rättegången kommer att avhandla 7-8 punkter. Han är misstänkt för olika brott, bland annat hot mot polisen, då, stöld mot mig, det är vapenbrott, det är narkotikabrott, det är liksom allt möjligt. Och då har han då under den här tiden har han bara kunnat fortsätta få vara ute i samhället och begå nya brott. Och jag menar ju att det är helt orimligt att det ska ta 2,5 år innan man dömer en sån här kille. Mm. Men vad säger det också som dig, alltså till dig som brottsoffer, att du ska behöva vänta så här lång tid? Det är ju lite ett hån mot de som drabbas av brott i Sverige. Nu är jag kanske inte den mest känsliga typen. Men jag har ju till exempel granskat sexualbrott. Och jag vet ju våldtäktsoffer som har fått vänta 3-4 år innan det blir en rättegång. Och då är det, alltså, då är ju... Och det påverkar också rättssäkerheten och kvaliteten på rättegångarna. Mm. Hur ska vittnen komma ihåg vad som hände för flera år sedan? Det blir ju nästan omöjligt för vittnen att sitta där. Mm. Människors minnen försvinner ju efterhand och de blir inte lika tillförlitliga. Nej. Och just det att väcka upp sånt här efter flera år när folk kanske har lagt det bakom sig. Det är absolut inte bra. Men det beror ju på att vi har så mycket brott i Sverige som vårt rättsväsende inte hinner med. Det är därför det ser ut så här. Alltså det är ju kö in till tingsrätterna idag. Det är ju likadant med det här målet. Det är mycket rättegångar för mig nu här i vår. Jag ska upp nu här i februari. Och möta den här då Thomas Åberg, näthatsgranskaren. Men det var ju för en text som jag skrev 2018. Ja. Och det ska upp nu. Det är liksom helt bizarrt hur lång tid det tar i Sverige. Mm. Och det är precis som du säger, för de här brottsoffren som det går flera år och sen måste de återuppleva sin trauma i en ny rättegång och behöva återuppleva liksom hela det psykiska påfrestandet efter allt detta. Men en annan sak som du belyser i dina texter här är ju att samtidigt som ett brottsoffer behöver vänta så här lång tid så får gärningsmännen springa runt fritt på våra gator. Hur pass säkert är det när man vet att personen kommer stå åtalad och misstänkt för så många grova brott och sen så får de fortfarande springa fritt? Är inte det också väldigt läskigt? Och det ser vi hela tiden. Ja. Och det är ju, alltså, vi har ju grovt kriminella människor som springer runt fria på våra gator och bara i väntan på rättegång och begår nya brott medan de väntar. Och jag förstår inte hur man kan tillåta det som politiker.
Det är, enligt mig är det helt obegripligt och oacceptabelt. Finns det någon chans att man känner sig lite rädd? Kanske inte precis som du säger du i det här fallet, men känner du inte att man är rädd att sen faktiskt vittna? I de här fallen, i och med att dessa gärningsmän, de springer fritt. De har all rätt att liksom hota, hata under hela den här perioden fram tills dess att rättegången sätts igång. Är inte det en väldigt skrämmande process att veta att de är ute och kan... Ja, det är ju så, men det är ju, vi har ju en tystnadskultur när det gäller den här typen av folk. De här, det är ju väldigt få som vågar vittna mot sådana här gängkriminella killar, för de vet vad det kan få för konsekvenser. Och det är ju ett jätteproblem, och överlag så anser jag att man måste vara mycket tuffare mot de här killarna. Man kan inte hålla på och dalta med dem, för idag är det är daltande, rakt av. Du vet, de kan stå framför polisen och säga vad som helst utan att polisen gör någonting. Det är provocerande, det är riktigt provocerande. Hade det varit i andra länder så hade de fått sig en batong över näsbenet och ett knä i ryggen och så hade det varit färdigt. Och det inte varit mer med det. I Sverige står polisen bara och tittar på, och jag tycker det är helt obegripligt. Det är någonting som skedde där i Trollhättan, precis som du sa, att den här personen som nu står åtalad för flera, både vapenbrott, hot mot tjänsteman, brott mot knivlagen, rattfylleri, narkotikabrott, olaga hot, grov stöld också i ditt fall. Vad var liksom känslan att den här personen ropade de här sakerna som du har skrivit på din Facebook mot, ja, men, polisen på plats? Vet inte, och jag har ju pratat med många poliser i Trollhättan som menar att de är ju bakbundna. De kan ju inte göra, det är de direktiven de har. Det är lågaffektivt bemötande som gäller. Och många tycker ju, hade ju gärna agerat på ett annat sätt mot de här killarna. Men du vet, han är ju misstänkt då för att ha hotat flera poliser i Trollhättan. Han ska knulla någon kvinnlig polis och han ska ge sig på deras mammor och familj och allt vad det är. Så det är ju en, ja, några av åtalspunkterna nu då, att han har hot mot tjänsteman. Men jag menar det, om man beter sig så mot en polis, det är bara, alltså, det ska vara så hårda straff på det, man ska inte tillåtas göra det. Om polisen kommer och säger till en sån kille att han ska ställa sig där borta, då ska han bara ställa sig där. Säger de till honom att hoppa, så ska han hoppa. Säger de till honom att ligga ner, så ska han ligga ner. Det är det som gäller, men de har ingen respekt för polisen alls. Nej, och man ser ju detta en växande skräpkultur, skulle jag egentligen säga, att man beter sig på det här sättet. Och någonting som jag tror, det är inte precis som att jag tror att den här multikriminella personen ska ha varit helt lugn i nu 2,5 år i väntan på den här rättsprocessen. Att han bara skulle suttit hemma och väntat in den. Utan jag tror att han har varit precis lika idiotisk. Men den 2 och 3 maj kommer rättegången hållas i Vänersborg. Vad förväntar du dig från det här som en slutfråga här? Ja, jag gissar att det kommer bli, säkert kommer bli livat under de här dagarna, för de här gänget, det klientelet där i Kronogården, kommer ju säkert besöka rättegången. De gillar inte mig speciellt mycket och jag gillar inte dem. Så det kommer nog bli lite drag kring den här rättegången, och sen, jag gissar att det blir som vanligt. Det blir nog säkert någon tillsägelse till den här killen. Jag vet inte, att han får samtal med någon socialtant och en biobiljett och ett gymkort. Det är väl ungefär det jag förväntar mig. Tyvärr. Förlåt att jag skrattar, men det är så absurt, för att det är ju tyvärr så. Och det är så sjukt att veta om det. De hittar väl lite förmildrande omständigheter. Han har väl haft en jobbig barndom eller någonting. Just det. Ja, tack så jättemycket, Joakim Lamotte, för att du ville vara med oss här idag. Och vi önskar dig såklart lycka till i dina rättegångsförhandlingar och hoppas att du får upprättelse. Tack så mycket. Tack så mycket.